spelare det dyker upp i svensk fotboll just nu. Rödtröjade Malmö FF har en. Jörgen Pettersson. 18-åring som avgjorde mot Helsingborg senast. Och så här utstuderat tillverkar han Malmös ledningsmål på Gamla Ullevi. Men IFK Göteborg replikerade i detta fina anfall. Peter Eriksson får bollen av Stefan Lindqvist. Och gör vad han ska. 1-1. Också IFK Göteborg har en lovande yngling. Jesper Blomqvist visar upp sitt snabba steg och sitt fina spelsinne. Hittar in till Stefan Rehn som inte är mycket sämre i sin aktion. Stefan Rehn gör 2-1 till IFK Göteborg men får strax därpå lämna banan. Hans skadade fot höll inte men höll väl för den här fina dribblingen. Och Jesper Blomqvist, 19-åringen från Umeå som gjorde sin andra A-lagsmatch från start, fortsatte att imponera. Det är han som spelar fram nygamle landslagsmannen Mikael Martinsson till 3-1-ledning för IFK Göteborg som nu definitivt tog över matchen. Martinsson igen till en annan comebackande landslagsman Håkan Mild som gör 4-1. Och Håkan Mild skulle göra ett mål till och sätta punkt för den här 5-1. Det är Patrik Bengtsson som slår lyran som träffar Håkan Milds panna. 5-1 till IFK Göteborg mot Malmö FF.